Hallå ja, vad duktiga ni har varit här ute på att anmäla er till den stora läsutmaningen. Det kommer bli mycket kul i höst. Vi är nästan uppe i 1000 klasser och jag hoppas verkligen att inga fler anmäler sig. För kommer vi upp till 1000, ja då ska jag och min gode vän Janko här trycka i oss de här. Och det tänker jag, det tycker säkert ni är roligt att titta på, men vad tycker vi om det? Jag är nervös. Jag med.